Hejsan allihopa, varmt välkommen till en ny video på min YouTube-kanal. Jag hoppas allt är bra med att låta världen för om oss helt enkelt. Det är ju fredagen den 28 oktober 2022. Och det betyder egentligen en hel igen. Tiden går väldigt fort faktiskt. Det gör den helt klart. Vad ska ni hitta på den här fredagen då? Får ni jättegärna slänga en kommentar i kommentarsfältet. Det är rätt roligt att veta. Vad ska jag mer säga? Jag hoppas att ni får en bra dag helt enkelt. Och kan njuta av solskenen i alla fall. Vi har solsken här i alla fall. 17 grader. Det är varmt. Men ni får ha så bra. Så hörs vi i nästa video. Hej då allihopa!